Många var ju provocerade av att det här var inte något budget Ebba som startade och man skulle inte gilla imperiet. Första året så var vi nog mest intresserade av att hänga på olika krogar och det var jävligt löst kan man säga. There was a problem with the drummer. They wanted to modernize a little bit. He wasn't the guy for that. Men är inte det här med liksom kändisskapet en del av ert jobb på sätt och vis? Och kommer de där jävla jobbiga jävlarna liksom, som alla säger är så jävla störiga och diviga. Om vi nu ska prata om att spela musik som ett jobb som är rätt svårt tycker jag, så är det ju att spela musik, inte göra intervjuer. Hela det där året, 85, så blev ju allting bara liksom större arenor, mer press och media. Och... Jävla sellout alltså. Alltså det var ju, vad man än gjorde så var man ju sellout. Det var en energi som känns rent farlig. Vi avbröt konserten och sa att nu får ni liksom sluta slå på folk. De vill ju bara stå upp och dansa lite. Vi hamnade mitt i Origo av kalla kriget helt plötsligt. Och sen... Sen gick det bara ut för.